stora tryckskillnader här nu. En hel del vrid också. Det blir lite småkörigt att veta om det är farten eller vriden som påverkar gången i fartkörningen. Men en sak är helt säker, att omställningen båten kan bli mycket snabbare. Framförallt skotningen hänger kvar jävligt hårt skotad länge, även när vinden har gått ner. Och utifrån ser det ut som att det är där mycket fart sitter idag. Hamnar kvar både på kroppen lite för långt ut, lite för länge, och lite hård skotning lite för länge. Försök att vara med på de omställningarna, där sitter mycket fart.